Inom covidene så kör jag nästa låt som heter Dreams, som var introten till våran film. Om någon har sett våran film här, vilka har sett det? Ni känner igen låten. Och det är en låt som handlar om att kämpa och lyckas, som både jag och min bror har gjort. Vart är han? Var han? I alla fall, ge honom en applåd. Han tjänar också det. Så vi kör nu en gång. Tack så mycket.